värt uppe rätt länge. Kokt kaffe och välling till tre. Jag sitter i köket och väntar på om brevbäraren ska ha några brev. Jag tänker på vad som blev av mig. Hur jag redan glömt bort allt jag lärt. Jag sitter och ser i broschyrer vad smöret och köttet är värt. Huddinge, Huddinge, vad blev det av oss? Allt som vi drömde och talade om. Kuponger, rabattkort och andra reklamtricks. Var det det som vi väntade av livet en gång? På 500 spänn. Man försöker att inte ge efter för bondknep utan håller igen. Om 5 år går grabben i skolan och klarar sig själv hela dagen. Och jag kan kanske börja jobba någonstans igen om man får något fast man inte är van. Huddinge, Huddinge, vad blev det av oss? Pamparna pratar var gång det är val. De lovar oss dagen och arbetstillfällen, men när valet är vunnet blir det ingenting av. Huddinge, Huddinge, vad blev det av oss? Allt som vi drömde och talade om. Kuponger, rabattkort och andra reklamtricks. Var det det som vi väntade av livet en gång?